Okay, clickbait disclaimer. This wasn't actually my first trad climb. I did take a trad climbing course last summer, so I did a few trad climbs there, but they were all supervised by an instructor. And also, I did one lead before this, but I had the completely wrong settings on the camera, so that was just completely overexposed. So this is actually my like fourth or fifth lead, but still, I'm quite new to trad climbing. This was exciting. The climb is called Skärselden and it's located in Gothenburg. Kusligt. Ja, frågan är hur mycket man ska scrambla innan det börjar bli dags att placera saker. En spricka till kan vi redan ta. Jajamän. Då var vi igång. Jag tror att vi kan köra på en lite mindre här, så har vi de större till senare. Det kanske är jättekorkat egentligen. Ja, du vet. Vad gör man? Det här kanske... Här skulle man egentligen haft en ännu större. Ja, det där var inte så betryggande. Thank you.
Can you please? Den var lite... lite otaggad på att... komma ur karbinhaken. Jag ska nog byta. Jag har en sån här karbinhaken med tand. Kom igen. Ja, det är lite tråkigt för berget är ihåligt här, men... men det ser ut att finnas bra säkerhetsmöjligheter bara en liten bit upp till. Let's go. Den, alltså, här ska du få känna på jamming sen. Thank you.
Let's go. All right, så jag försöker bygga ett ankare här då. Vill du att jag ska lägga av? Ja, det kan du göra.